Ja, god kväll. Snart är det nationaldag. Man kommer på många ställen att samlas för att be för Sverige. Vi följer helt enkelt aposteln Paulus uppmaning till bön och åkallan för alla människor, för kungar och alla som har makt, så att vi kan leva ett lugnt och stilla och värdigt och fromt liv. Vi känner också i vår tid att vi verkligen behöver be för att läget är allvarligt. Men Gud hälsar genom profeten i andra krönikeboken om mitt folk, det som är uppkallat efter mitt namn, då ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar. Då vill jag höra det från himmelen och förlåta deras synd och skaffa bot åt deras land. Men ikväll så ska vi alldeles särskilt be Gud om att vårt land uppfylls av bön. Att det blir mycket bön. Att många ber. Att vi ber allt oftare. Vi ska be om andens hjälp till bön och om andens ledning i bönen. Plus för nationaldagen. Så låt oss be. Herre, vi ber om att vår verksamheter, inte minst i församlingen, allt mer ska få omgärdas av bön. Alla våra olika samlingar, unga och äldre, sammanträden och så vidare. Men inte minst våra gudstjänster. När förkunnelsen förbereds. När medverkande samlas. När man sitter där i gudstjänsten och väntar på att du ska tala och handla med oss. Herre, jag vill alldeles särskilt be dig om att du för oss in i den hemligheten att man kan fira gudstjänst bedjandes hela tiden med ett öppet hjärta som väntar allt gott ifrån dig. Jag ber dig också att du ska välsigna och inspirera till bönegudstjänster, bönegrupper och förböner i våra församlingar. Men Herre, vi behöver också vara många som ber. Och vi ber dig denna kväll att du ska kalla och inspirera nya bedjare. Sådana som på nytt får inse vad bönen betyder. Och får erfara kallelsen. Att få vara med och hämta in välsignelser från dig genom att vara förebedjare. Jag vill också be dig att vi allt mer finner det vara naturligt att när vi samlas i våra olika samlingar och någon har behov på något vis, att vi då kanske lägger handen på den eller om den och finns med och håller fram vår medbroders eller systers behov inför dig. Och delar lidandet och delar tacksägelser. Så vill jag be dig Gud också att du lär oss den där hemligheten som Paulus talar om. Att be ständigt eller be oavlåtligen. Vi som så ofta har vårt fokus på annat håll och våra tankar på annat håll. Om vi kunde lära oss Gud att allt oftare skicka upp suckar till dig. När vi står inför behov i nya situationer så skulle bönestigen hållas upptrampad så att det är lättare att snabbt vara hos dig och dela våra liv med dig genom bönen. Herre, lär oss vad det är att be oavlåtligen. Men så vet jag också, Gud, att det är nog många med mig som tycker att det ofta är stumt och trögt i bönen. Men som du har gett oss en hjälpare genom den heliga ande, så är han också hjälparen i bönen. När vi inte vet vad vi ska be, så kommer den heliga ande till vår hjälp, står det. Och föder fram i och suckar ofta utan ord. Sånt som också kan bli till ord och försätter oss i gemenskap med dig.
Herre, vi ber också om andens ledning i vår bön. Vi vet ju inte vad vi rätteligen bör be om, står det i samma andetag. Dina planer, Gud, går är så mycket större än våra. Går utöver våra tankar så ofta. Men det står också att du vill ge oss mer än vi ber och tänker. Så ber vi dig att du med din heliga ande föder i oss de tankar, de böner som står i överensstämmelse med din vilja och kanske också i överensstämmelse med det som du just nu är i beredskap att göra i våra liv, i våra församlingar, i vårt land, så att bönen och din vilja förenas till ett. Herre, vi tackar dig för bönens gåva. Så tänker jag på något som Karl-Erik Svalberg brukar berätta om, en händelse då en mor hade bekymmer för sin son som var grovt drogberoende och ville be om befrielse. Karl-Erik frågade, tror du att du kan befria? Ja. Om en månad? Nej. Om ett halvår? Nej. Om ett år? Jo, det kunde hon tro. Ja, men då ber vi Gud att han befriar honom inom ett år. Och mycket riktigt, inom ett år hade det skett. Gud, vi anar att bönen blir platt om vi bara allmänt säger att ge världen fred och låt alla människor bli frälsta. Tror att du vill att vi ska be konkret. Efter den tro som är given åt oss. Så Herre, lär oss att våga vara konkreta i våra böner. Så vi också konkret kan se dina bönesvar och tacka för dem. Nu ber vi också för alla nationaldagsbönerna, samlingarna som ska ske om ett par dagar. Vi ber att du ska vara med där. Vi ber att du ska uppmuntra och leda bön och lovsång. Vi ber att kristna och bedjare ska hitta varandra över gränserna. Och vi ber att de här nationaldagsbönerna också ska stimulera till fortsatt bön på olika håll. Nya bönegrupper kanske, bönevandringar, bönekvällar. Men Herre, hjälp oss också var och en att fylla våra dagar med bön. Herre, tack för att du välsignar varje bedjare. Vi ber som du själv har lärt oss. Fader vår som är i himlen. Helgat varde ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himlen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.